Hösten 2019 hände detta. Sen dess har jag bara spelat in FIFA-videos och inte någon fotbollsvideo. Men nu är det dags igen. Tjena alla lögna, välkomna till en ny video här på kanalen. Idag så ska jag spela in en video där jag spelar en inomhuscup. Och vi har faktiskt ingen finska med den här videon, för jag spelar in den här videon själv. Och då vill vi att kommentarerna ska funka så att de inte blir inaktiverade. För de blir det när jag är med i videon. Men ja, jag ska kommentera att det är en inomhuscup jag har kört här. Så det är inte så mycket att säga. Men lagen vi möter, det är ju Täby, Bo, Österåker, Erikslund och IK Frej. Och jag har sett här, eller vi har sett att 56% av alla som kollar på videosarna prenumererar inte. Så om ni kollar på videosarna, prenumerera jättegärna, så skulle jag och Gunnar bli glada faktiskt. Så jag tycker vi hoppar rätt in i första matchen mot Täby. Och förresten, tack för 7000 prenumeranter. Otroligt ju. Ja, och där var matchen igång. Och vi har de orangea västarna, för det är derby här. Men ja, de ska faktiskt komma in direkt och göra ett mål. Så det var lite surt, här kan ni se en repris på det. Det var lite surt att Marcus inte tog den där. Men ja, ja. 1-0 till dem i alla fall. Och de försöker gå upp här igen och göra ännu ett mål. Men vår back där bryter den. De tar tillbaks bollen, skjuter, men det är en stabil räddning där. Ja, här fick vi en hörna. Och han körde in den. Det var väldigt nära att det blev mål där. Gustav sköt, men han räddade den tyvärr. Och där blev det ett skott utanför. Ja, här fick de en frispark. Och de skjuter över faktiskt. Han kunde passat in i mitten där, men han sköt istället. Ja, där rullar vi ut till backen som dribblar förbi och går igenom hela försvar, eller alla spelarna som passar till Mille, som gör ett väldigt vackert mål faktiskt. Bra löpning där. Här kan ni se en repris och sen så kommer han där och passar. Sen så slår han in ett ganska enkelt friläge. I nästa situation här så ska Mille dra ett skott. Men sen så kommer Gustav och ska göra en glidtackling. Och det blir inte domaren så glad över, för det är inte tillåtet. Ja, här slänger de ut bollen och vi tar den. Emil springer på kanten och det är väldigt nära, men målvakten räddar den. Vi får en hörna där vi skjuter in den, men det blir inte så mycket av den chansen. De driver upp bollen där. De försöker passa, men där är en väldigt läcker fint faktiskt. Han ger bort dem helt. Sen så tyvärr tappar han bollen sen där. Men nu är det bara en halv minut kvar här. Och det här var nog den sista chansen nog som hände på matchen faktiskt. Och där så är matchen slut. Och det blir 1-1. Så helt okej ändå.
Och nästa match då skulle vi möta Bo här, och nu behöver vi inte ha några västar på oss, men ja, vi får bollen där, men de tar den för ett ganska farligt läge, men det händer inte så mycket mer av det läget faktiskt. Nej, vi kommer istället upp på ett anfall. Där blir han tacklad, eller jag vet inte, ja, någonting sånt, men han verkar klara sig ganska bra. Men där kommer faktiskt Gustav med ett skott, och ja, det blir ett läckert mål där. Där får ni en repris på det. Ja, här får de bollen, och de passar till den andra backen som ger bort sig där faktiskt. Och Gustav får trycka in ännu ett mål. Det var ju kul för honom. Ja, här passar vi upp den och drar ut på kanten och in i mitten. Passar där och det blir ett skott, men målvakten tar den där. Ja, här kommer Mille som back, drivlar förbi honom där, springer ut och vänder till kanten där, kommer ut och gör ett fint solomål där faktiskt. Ganska snyggt tycker jag. Han driver ut där och ja, gör ett läckert mål helt enkelt. Och här tar Gustav bollen, men de tar bollen, men jag tar tillbaka bollen. Driver förbi där och passar till Leo som springer ut på kanten. Försöker på ett skott, men den går ut. Ja, så den andra matchen slutar då 3-0 till oss. Väldigt läckert. Men nästa match är mot Österåker. 4, 3, 2, 1. Det ska vara liksom. Ja, och här får de bollen. De försöker dra till med ett skott där. Men vi tar den. Och jag tycker det är nästan ett likande spel där. De drar till ett skott, men gör bort sig totalt. Nej, han har inte funnits för mig. Han finns inte. Oj. Ja, men det där är hans specialitet, jag märkt. Ja, men det där. Han gör alltid sådana på hörnor. Ja, och här blir det en frispark för dem faktiskt. Ganska farlig skott här, men Emil gör en säker räddning och styr den över mål. Nu då? Man får inte glidtackla nämligen. Får man inte? Nej. Ja. Då är Frej på det inne ute. Jag vet. Ja. Den var ute. Nej, men jag tror 4 på något sätt. 5 inklusive. Nej, gud. Helvete. Bort mer en dag. Herregud. Nej. Lugn nu. Ja, men han är den. Nu då? Nu då, skjut då. Smattra då. Nej, men gud, ja, och här får Gustav bollen, han vänder om. Får lite chans här faktiskt, driver in i mitten. Men målvakten tar den. Och här passar de upp och de passar in i mitten och skjuter. Det var nästan som Phil Jones där, har du sett den eller när han bara... Isolated, Skirtle here. Oh yeah! Han driver igenom där. Det är lite dåligt försvar tycker jag. Jag tycker man måste ta bollen där. Han får ett skott här i alla fall, men Emil gör en räddning. Kom igen, gå på. Rensa. Perfektus. Nästan alltså. Där, ja.
så viktigt. Nu då. Nej. Mamma är oklart. Kör nu då. Hörna, hörna, fort då. Det är en rysare alltså. Återigen, mycket bra spelat. Det var färdighet inom 9 som har blivit på Österåker. Här får vi bollen, Emil, och han kastar ut den, men de bryter bollen där. Passar upp den till nummer 11 på högerkanten, men det är en ganska stabil räddning där. Han kastar ut den till Gustav igen, som springer in i mitten, skjuter. Ganska bra en skott ändå, men målvakten tar bollen. Ja, och här får de bollen och han skjuter, men det går på retur där inne i mål. Nummer 6 står där och det är ett fult mål faktiskt. Det var ingen bra mål, usch alltså. Han skjuter upp bollen där, en liten, ja, lite bortgörning där faktiskt. Men ja, ja, det är sånt som händer och där ger de 2-0. Inte kul, men... en repris på det målet. Och här får vi bollen. Vi pangar upp den. Och Mille där är väldigt snabb. Men den går nästan in i mål. Vi får ut den på kanten. Vi skjuter och det är ganska nära där. Och här passar de till mig på kanten. Och jag försöker skjuta in den. Men det blir hörna i alla fall. Jag tar bollen. Passar den till Filip där. Som passar ner den. Ja, de passar till målvakten där. Jag jobbar för bollen. Han nästan glidtacklar där. Men det blir ingenting... med den frisparken, man måste säga. Gustav kom på ganska farligt läge och passar in den där. Och ett öppet mål där, väldigt lätt. Men 2-1 står det nu i alla fall. Och nu så är det bara 15 sekunder kvar av matchen. Så kan vi göra 2-2 här. Det skulle ju varit otroligt faktiskt. Det är korrekt. Det är bra. 16 sekunder. Kör framåt. Sju. Nej, det blev tyvärr inte så. Vi förlorade med 2-1 mot Erikslund. Men nu är det dags för den sista matchen mot IK Frej. Matchen är igång och vi ska få en riktig mardrömstart när de gör mål efter 34 sekunder där. Inte så kul faktiskt. Så, nej, det var inte kul. Men här är en repris på det. Väldigt surt, men jag vet inte om jag var inne på planen då. Så, ja. Men här kastar vi ut bollen och vi passar ut på kanten där. Och springer, men de bryter bollen. Försöker passa in i mitten där, men det kom stolpen. Väldigt flax där vi har faktiskt. Perfekt pass till Mille där. Som skjuter, men det är synd att den går inte in där tyvärr. Men här bryter Gustav bollen, passar till Mille ännu en gång som skjuter. Men målvakten räddar där också. Här får de bollen i alla fall. Han gör tjockisfinten där förbi honom.
men Marcus tar den. Här får jag bollen, panga till ett skott där, toapaj eller chip eller någonting. Men domaren rullar ut bollen, vi bryter den. Jag passar till Mille där, men han gör inte mål där heller. Och här så får domaren till chans, vi tappar bollen som back där. Där bryter de igen riktigt surt, de får bollen där. Springer ut på kanten och gör rätt olyckligt mål. Inte så kul, nu står det 2-0. Till dem och här kan ni se en repris på det. Ja, här får Gustav bollen, passar upp där, men de bryter den, gör en ganska snygg fint där den kommer och de gör 3-0. Ja, inte alls kul där faktiskt. Men jag tror det inte ska hända så jättemycket mer här. De passar ut bollen på kanten. Han dribblar förbi där. Men det är bra att Filip tar den där. För annars kunde det ju kommit 4-0 också. Men det är riktigt nära att den går in i mål för oss när det är ungefär 25 sekunder kvar. Men det ska inte hända så mycket. 5, 4, 3... 1-0 och där var matchen slut, så vi förlorade tyvärr den sista matchen med 3-0 och vi förlorade 2, vann 1 och spelade lika 2, så det var lite surt sådär, men jag hoppas att ni gillade den här videon och glöm inte att prenumerera och likea videon och kommentera gärna något fint där nere som jag ska läsa och läka, så ses vi i nästa video, så kör då!